Vi spelade arenor runt hela världen. Vi spelade världens största festivaler. Vi reste runt. Vi hade en extremt stor show. Men det finns alltid den där längtan efter att komma hem och få det där erkännandet av svenska folket och få den där klapp på axeln som man aldrig riktigt har fått. Det var en eftermiddag i LA när jag och Sebastian satt hemma hos mig, och så fick jag för mig att vi skulle mejla Friends Arena, nya arenan som höll på att byggas i Solna. Så att jag drog iväg ett mejl till Friends Arenas kundtjänst och sa: hej, mitt namn är Steve Angelo, jag är med ett band som heter Swedish House Mafia. Vi skulle vilja komma och spela där när ni öppnar. Efter någon dag så fick jag mejl tillbaks från Friends Arena: hej Steve, de bara, vi har tänkt på er liksom. Så vi bokade typ Swedish House Mafia vart en supergrupp. Det enda man vill som en artist, det är att få den här kramen, uppmuntran hemifrån. Vi spelade ju runt hela världen, världens största festivaler. Men det var någonting speciellt med Sverige som sa att vi inte riktigt var värda att komma hem och spela ännu. Och vi har aldrig riktigt fått supporten i Sverige som vi velat haft. För att dansmusik var inte riktigt en accepterad del utav popkulturen. Fast någonstans djupt där inne så fanns det en känsla av att vi måste göra det här nu. Vi måste åka hem. Vi måste göra ett stort gig. Det tog oss 5-6 år av konstant stort turnerande för att komma hem. Och det är som att man går ut och jagar och kommer hem med sitt byte lite. 1 år senare, 2012, 21 november, stod vi på Friends Arena. Vi har aldrig som Swedish House Mafia spelat i Sverige. Det är våran första och sista spelning i Sverige den helgen. Friends Arena ligger extremt nära där jag växte upp. Jag sprang runt i de områdena som barn i Solna. Det ligger precis vid Råstasjön. Det ligger precis där i området. Och vi kommer hem till en speciell känsla som jag kan beskriva som när du träffar din familj på julafton. Det känns som att kliva in på en familjemiddag med 40 000 familjemedlemmar. Hjärtat bultar, känslorna bedövar kroppen från att ens kunna tänka hur spelningen kommer vara. Sekunderna innan spelningen är man nästan paralyserad när man ska gå upp på scen. Vi använder en kabuki på våran show. När den droppar och vi ser publiken så är det första gången som jag känner att vi har kommit hem. Och det är första gången i hela mitt liv som jag aldrig har velat att en spelning ska ta slut. Friends Arena 2012 var första gången i min karriär som jag kände den kärleken från Sverige som vi alltid har strävat efter. Jag tror första gången man spelar inför en publik, så det man fastnar på är när du fångar publiken. Det finns en speciell känsla av att kunna kontrollera ett dansgolv. Du står oftast och läser publiken och känner av en speciell känsla på ett dansgolv eller en festival eller en liten svettig svart nattklubb. Du läser deras energi, läser deras ansiktsuttryck, försöker hitta dem och fånga dem och ta dem igenom en liten musikalisk resa med det du håller på med bakom skivspelarna. För mig så har det alltid varit en DJs kunskap i att kunna styra en nattklubb i 4 timmar plus. Någon som kan ta publiken från 0 till 100 är det som avgör om du är duktig eller dålig. När jag var 15 år så bestämde jag mig för att satsa på musiken. Jag växte upp med mamma, med mormor, med mostrar, kusiner, morbröder. Där musiken spelade extremt stor roll. Musiken var alltid i fokus.
Elektroniska dansmusiken för mig var en påbyggnad av diskon som jag hade vuxit upp med. Allt från Stevie Wonder till Michael Jackson, Quincy Jones. Diskon för mig var det jag såg fram emot att lyssna på kvällarna när min mormor satt på det hemma. Jag kanske var 9 år. Jag tog hennes vinylspelare, kommer jag ihåg, där hon hade EQ och en crossfade som var på EQn, så att du kunde crossfada från basen till diskanten. Och så satt jag och lekte med det där när jag var liten och började hålla på där med vinylen och varit intresserad av tekniken bakom skivspelare och musikproduktion och scratch, och fortsatte tills den dagen jag kunde ha råd att köpa egen utrustning. Så att då gick jag med min mormor på loppmarknad. Så skulle jag gå och leta efter min första skivspelare. Så hittade jag en skivspelare som jag var helt överlycklig över att jag hade köpt. Så det är garanterat tack vare min mormor. Sen så insåg jag att elektronisk dansmusik hade kommit till i min lilla värld. Varit intresserad av hela house-biten och den mer lugna, dansanta, melodiska delen utav dansmusiken som kallades house på den tiden, och varit introducerad av det via Stonebridge, Stene då. Stene Hallström är också kallad Stonebridge, en av Sveriges grundare till svensk dansmusik, skulle jag vilja säga. Stonebridge var under den tiden känd för sin remix på Robin S, Show Me Love, som jag under senare år gjorde en ny version på för att hylla honom och Robin S och hur mycket den betydde i mitt liv. Stene blev vårt bollplank under de åren. Han var våran support. Sen sa han under senare år då, att de första demorna som vi kom upp med var inte speciellt bra, men han ville bara uppmuntra oss med att få oss att fortsätta jobba. Stene under den tiden var väl den enda svenska inom den genren som höll på att turnera så mycket som han gjorde, och hade väldigt bra känning och hade extremt bra kontaktnät när det kom till skivbolag, klubbar, promoters och festivaler. Så Stene var den som introducerade hela den här scenen, både för mig, Axel och Sebastian. Under 15-16 års tiden bestämde jag mig för att göra musik professionellt, och att det var det jag ville göra. Jag hade hittat mitt kall. Jag ville göra någonting som ingen annan hade gjort. Jag ville ta det som Stene gjorde under den tiden och utveckla det och ta det lite mer energiskt och dra in lite mer euforia och klimax i uppbyggnaden av musiken. Under de åren så fick man försöka jobba extra och försöka hjälpa till för att tjäna en extra slant för att kunna köpa utrustning. Musikutrustning är ju extremt dyrt. Det var extremt svårt att få råd att sitta i studios och kunna köpa ens någonting. Som tur var så hade Sebastians pappa under den tiden en musikstudio som vi fick låna på nätterna när inga andra jobbade där. Så att vi började åka pendeltåget till Karlberg ganska tidigt. Och så satt vi där hela nätten och tog första tåget hem. Så att vi satt oftast och så mycket vi kunde. Sen under de åren också så var det ett teknologiskift där den gamla typen av musikutrustning höll på att bli utdaterad och ny typ av utrustning kom med datorer, mer digitala syntar som var mycket billigare. Allting blev mycket mer tillgängligt. Så för våran del så var det lättare att försöka bygga någonting där vi kunde sitta och jobba. Så att sakta så byggde vi upp vår egen musikstudio. Samtidigt som vi satt och jobbade i studion så försökte vi spela så mycket som möjligt. Det var inte så lätt att få spelningar då, utan det fanns väl kanske 3 eller 4 klubbar som kunde boka oss under de åren. Dansmusik var inte alls accepterat. 2 snorungar från Solna var extremt oacceptabla. Vi var de här energiska smågrabbarna som kom från förorten och trodde att vi visste exakt vad vi höll på med. Och så fick vi börja ganska tidigt och ljuga om vår ålder. Och säga att vi var 18 fast vi var kanske 15 eller 16 för att få spelningar. Sen under de åren så fick vi upp ögonen för utlandet och förstod att det var på utlandet vi var tvungna att satsa.
Vi såg att det inte riktigt fanns någon support här hemma. Det fanns inte tillräckligt med nattklubbar för att vi skulle kunna livnära oss på att göra musik. Så att som artist så fick vi lägga 150% fokus på utlandet. Och började göra vår musik för att den skulle funka internationellt och inte för att den skulle funka hemma. Och jag tror att det var en extremt viktig del i vårt musikskapande och våran syn på att göra musiken för att vi skulle kunna nå massorna utomlands. För att det var där vi kunde få jobb.